Hej, mitt namn är Jan-Erik Ljusberg. Jag är född och uppvuxen här i Nynäshamn, liksom min pappa. Och min farfar flyttade hit i början på första världskriget. Sen gick jag gymnasium och tog universitetsexamen i Stockholm, för vi hade ju inget gymnasium här nere. Sen lagom tills jag gifte mig så flyttade vi ner hit. Däremot har jag inte jobbat här nere, utan jag har pendlat till Stockholm i 40 års tid. 20 år med bil och 20 år med tåg. Ja, tvärtom. Först 20 år med tåg och sen 20 år med bil. Sen för 27 år sedan gifte jag om mig med Margita. Hon har 3 barn, vuxna barn, och jag har 3 vuxna barn. Och tillsammans har vi 10 barnbarn. Mina 40 år i Stockholm jobbar jag som statlig ämbetsman. De sista 10 var jag ställföreträdande generaldirektör. Under den perioden så fick den myndighet jag jobbar på då, Konkurrensverket, också hand om upphandlingsfrågor. Så jag ägnar mig ganska mycket åt just upphandlingar och upphandlingsfrågor och lagen om offentlig upphandling. Och det är väl därför som jag, när jag gick i pension, tyckte jag kunde engagera mig politiskt och försöka ge lite tillbaks till samhället av den erfarenhet som jag har fått under alla dessa år. Och den här stan är ju helt fantastisk, det ser ni ju när ni tittar här. Och den har ju väldigt potential, men jag tycker kanske inte att man har utnyttjat den fullt ut. Och det är väl därför som jag tycker att jag kunde försöka hjälpa till och ge mina synpunkter och bidrag till att utveckla den här kommunen. För den är ju underbar och kan ju bli ännu bättre.